välkomna till en video på min kanal. Idag så tänkte jag göra en dum grej. Eller alltså jag tänkte pranka min killkompis. Och alltså du vet, jag vet inte hur han kommer reagera. För att jag kommer säga att jag är kär i honom. Och alltså jag vet inte hur vår relation kommer bli efter den här videon heller. Men det får vi se. Jag får hoppas på det bästa och att han inte reagerar på fel sätt. Men jag tänkte i alla fall pranka honom att jag är kär i honom. Jag känner mig jättedum, men ja, så är livet. Så ni kommer få se hela chatten sen, eller när han har svarat. För jag kommer börja med att skriva jag har någonting att säga till dig. Ska vi se. Och sen får vi se när han svarar igen. För det tar lång tid innan folk svarar. Så jag återkommer direkt när han har svarat igen. Nej, jag ska. Nu så har han svarat. Så då får vi se vad han har svarat. Han skrev vad? Jag ska skriva: Jag vet inte om jag vågar berätta. Berätta. Punkt, punkt, punkt. Ska vi se vad han skriver tillbaka. Undrar om det tar lång tid. Nej, det blir en bubbla direkt. Jo, säg. Vad fan ska jag skriva nu? Och då när han skrev jo, säg, så svarar jag då. Jag vill inte förstöra våran kompis relation. Okej. Punkt, punkt, punkt. Ska vi se vad han svarar. Alltså han kommer tro att jag är kär i honom på riktigt. Vilket kanske inte är bra. Alls. För tänk om inte vi är vänner. Eller såhär. Vi är vänner efter det här. Och då är det knas. När jag skrev vill inte förstöra våran kompis reaktion, så svarar han: men va? Alltså ni kommer ju se det här på sidan om också. För att jag kommer skicka in min grej till er, så att ni också får se chatten, så ni vet. Jag ska skriva: jag tror att jag är, alltså jag kan typ känna av hans hits just nu. Alltså fett synd. Alltså om någon skulle gjort det här på mig, jag skulle ju trott att det var helt sant. Oj, han har läst. Tror vad? Oh! Jag skrev jag känslor för dig som punkt. Knas. Alltså jag mår typ dåligt. Av att. Alltså han kommer tro att jag är kär i han. Vet du, han skickar en emoji. Den här emojin. Jag tror inte att den är bra alltså. Ja. Alltså det är så här genera typ. Jag svarar med punkter. Fuck. Nu har jag ju skrivit att jag är kär i honom. Så får vi se hur han reagerar på det. Och jag vet inte om det är bra eller dåligt. Tänk om han skriver typ så här: jag vill inte vara din vän längre på grund av att du är kär i mig typ. Alltså man tänker ju typ det värsta. Tänk om han blir jättearg. Då kommer jag få ångest. Nu tar ett bra tag innan han svarar. Så då börjar det bli lite långtråkigt. Men jag kommer tillbaka till när han har svarat igen. Förlåt om ljuset är dåligt. För att jag sitter vid mitt nagelbord i rummet. Och om jag sätter på lampan så blir det gult.
Men nu har det varit en bubbla ganska länge och jag undrar vad han ska skriva. Och jag fick ett svar. Jaha, jag trodde att du inte gillar mig på det sättet. Alltså det roliga är att jag har friendzonat han. Alltså för länge sedan. Och nu skriver jag att jag är kär i han. Alltså logiken. Det funkar inte. Men jag trodde inte att du gillar mig på det sättet. Jo, det gör jag. Ah, fy fan. Jag kommer typ inte våga träffa honom efter det här. Jag kommer känna mig så hemsk. Ah, ja. Han svarar. Fuck, vad fan ska man skriva till det här då? Skriva hur ska vi göra, eller hur ska vi göra nu? Hur ska vi göra nu? Alltså det tar så lång tid innan folk svarar. Och jag stör mig fett mycket på, du vet sådana här som leker svåra och inte svarar på typ såhär flera timmar eller någonting. Alltså jag fattar inte såna. Eller typ de som inte öppnar på flera dagar. Såna stör jag mig på. Nej. Alltså nej. Nej. Vet du vad han skrev till mig? Nej. Nej. Nej, alltså jag vet, nej, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Han skrev att han kände samma sak för mig. Nej. Alltså nej, det här är så dumt. Varför gör jag sånt där? Jag leker typ med hans känslor. Nej. Nu är jag typ dåligt. Jag känner mig jättedum. Fuck alltså. Fuck, fuck, fuck. Vad fan ska jag svara nu? Han är ju kär i mig på riktigt. Och jag prankar han bara. Så det är som att jag leker med hans känslor just nu. Och alltså jag känner mig hemsk. Vad fan ska jag göra? Knas. Och ja. Jag fortsätter. Och sen när det blir grovt så avbryter jag. Och säger. It's a prank. Jag känner samma sak för dig. Jag ska skriva oj. Och sen ett utropstecken. Alltså. Han skrev igen. Han bara vadå? Ska jag säga. It's a prank. Alltså jag känner som en hemsk. Alltså vet du, det är så. Jag vet inte, han har varit min vän länge istället. Och nu ska jag bara. Jag tror jag gillar det. Så skojar jag bara om det. Alltså. Okej. Vadå? Alltså jag vill typ avbryta det nu. För att jag vill inte såra han. Eller ge han förhoppningar mer än vad jag har gjort. Alltså jag känner mig hemskt. Jag måste skriva det här nu. Jag gör det. Okej. It's. Nej gud vad hemskt. A prank. Jag måste skriva. Jag är så ledsen. Förlåt. Du. Nej. Vad fan ska jag skriva mer? Jag är så ledsen. Förlåt. Alltså nu låter det som att jag skrattar åt situationen. Men innerst inne. Alltså jag är så dum. Som gör det här då. Ja. Jag får stå för konsekvenserna. Ah, fy fan alltså. Han kommer inte svara. Han har läst det. Nej. Han kommer inte svara någonting. Nej, jag måste typ ringa han efter den här videon och säga förlåt. Ah, ja. Alltså jag känner mig hemsk. Och förlåt Kevin ifall du ser den här videon. Jag hoppas att ni alla gillar den här videon. Även fast den kanske var lite elak och sådär. Men så är livet ibland. Nej men alltså. Så, ja, jag hoppas att ni gillar den här videon i alla fall. Och jag skulle uppskatta ifall. Ni kommenterar. Ifall ni vill se något. En sån här liknande video. Som den här. Eller vad. Ifall ni vill se att jag ska pranka någon annan. Eller någonting. Och. Så skulle jag även uppskatta ifall du kunde prenumerera på kanalen. Och. Tumma upp den här videon. Eller like den här videon. Så hörs vi snart igen. Ha det så bra så länge.